Här står jag med ett vapenpaket från finska Tikka. Vi har en Tikka T3X med en standard träkolv. Tikka har väldigt, väldigt fin slutsyksgång. Riktigt snabb repetering är möjligt för denna. Den har även väldigt bra precision. Så att den lämpar sig väldigt bra för både liksom drevjaktsskytte och även lite precisionsskytte på lite längre håll. Den har ett enkelt treskottsmagasin som standard. Finns även som femskottsmagasin. Till detta så har vi valt ett Scandium MC 2,5-10x50. Vi har ett belyst riktmedel också, där du har en justering på punkten så att du både kan vara ute en solig dag och jaga och även i skymning. Vi har en 30 mm tub, vilket gör att du får en väldigt bra eyebox, och även en 50 glugg för ljusinsläppet. Till detta så har vi sedan valt en ljuddämpare, Stalon V110. Stalons storsäljare i många, många år. Den dämpar ljudet och rekylen effektivt. Detta paketet kostar 19 990. Välkommen in!